Klart. Ett. Två. Kör. Och där är de iväg i dagens första lopp. Två baron, ett och alla öppnar bra för Rickard Svanstedt. Utdräkt gärna spår ett, Enjoy Day. Som tredje sitter vi nummer tre, A Night at the Roxbury. Galopp i starten för nummer fem, Dori och åtta, Dream Lover GD. Som fjärde nummer fyra, Toxic Trick McKay. Samtidigt som nummer ett, Enjoy Day och Robert Berg har kört sig till ledningen. Gör som femte häst på innerspåret nummer sex, Day of Silence. Som första häst senast på nummer 12, Elstal Rapida. Gör som sjätte häst på innerspår nummer sju, Noblesse Lemon. Placerad som andra häst i ena spår, 10 Fabulous Ixi. Strax placeringen 500 meter. Vi öppnar första 500 meterna på 1.21,5. Med nummer ett, Enjoy Day och Robert Berg i ledningen för två, Baronet och Rickard Svanstedt. Som tredje häst nummer tre, A Night at the Roxbury. Fjärde invändigt för nummer fyra, Toxic Trick McKay. Som första häst i andra spår 12, Elstal Rapida. Andra utvändigt för 11, Quite a Catch. Tredje utvändigt 10, Fabulous Ixi. Som då galopperar. Gör som femte häst på innerspår nummer sex, Day of Silence. Enjoy Day kommer nu upp till 1000 meter som vi passerar på en 18,6. Något raskare andra 500 här i kvällens första lopp. Ett Enjoy Day före två Baronet och A. Tredje invändigt. Diskvalificerad nummer 10, Fabulous Ixi, Peter Ingves. Tredje invändigt, tre A Night at the Roxbury. Vi har som tredje häst i andra spåren nummer 9, Casanova Jack. Framför sig nu nummer 6, Day of Silence. Fjärde invändigt för fyra, Toxic Trick McKay. 750 meter kvar till mål för nummer 1, Enjoy Day. Upp på utsidan då nummer 12, Elstar Rapida, som nu kommer med bra fart. Och de två fuxarna passerar strax 1500 meter. Robert Berg och Nils Gunnar Johansson har varsin längd till trean som är två, Baronet och är på utsidan där nummer 3, Night at Roxbury. 1500 meter öppnar vi på en 19,0. Nummer 1, Enjoy Day, allt jämt i ledningen, har på sin utsida nummer 12, Elstar Rapida. 1, Enjoy Day, 2, Elstar Rapida på utsidan, har allt jämt en längsledning. Nummer 1, Enjoy Day, Robert Berg. 250 meter kvar till mål, vi svänger in på upploppet för första gången i året. Enjoy Day leder. Nummer 12, Elstal Rapida tappar auktionen och faller tillbaka. I överlägsen ledning då med 50 meter kvar till mål, nummer 1, Enjoy Day. Bra det bakom spurtar 9 och Casanova Jack, men 1, Enjoy Day. Diskvalificerad nummer 12, Elstal Rapida.
Resultat lopp 1. Här vann nummer 1 Enjoy Day Robert Berg. 2 i mål nummer 9 Casanova Schack Peter Sadel. 3 i mål nummer 2 Baron 1 och I Rickard Svanstedt 1-9-2. Enjoy Day är uppfödd av Mathias S.A. i Frankrike. Örebro MOTAB äger och Robert Berg tränar. Kör till karriärens första seger. Och här kommer årets första vinnare här på Betravet. Han heter Robert Berg. Stort grattis. Tack ska du ha. Och god fortsättning på dig. Ja, detsamma. Hur har nyårsafton varit och nyårsfirandet? Ja, jag hade feber så att jag var ovanligt lugn både julafton och nyår. Och det mår väl bra utav dagen, säga. Utan, ja, det är kul. Jag känner mig väldigt formstark själv och det båda gått in för året. Jag har ju varit lite lågare i höst, men nu äntligen känner jag mig bättre än någonsin, tänkte jag säga. Men det känns bra. Och nu är det blanka papper på allting. Nu är det nytt år och du blev ju knappt slagen tvåa i hela Sverige efter Peter Unterstein i förra året. Vad har du för tankar om det som ska komma nu då? Ja, jag är ju jättenöjd med året som var då, för att mina, det var ju inte mycket tår att skryta om för min del, utan kan man vara i toppen ändå och inte kunna nästan vara medverkande, så känns det jättebra inför året. Så att jag är jätteförhoppningsfull och har fått chans och liksom att köpa bra hästar och fina hästar i träning, så att vi ta väl om det här hand i januari, februari nu, så ska det båda gott. Och det här såg ut som att vara en väldigt intressant häst att visa upp här direkt. Ja, en jättefin talang. Vi får ner på en auktion som har börjat nu i Frankrike. Man säljer kvalade tvååringar eller de kvalade en dag. Jag tycker det är intressant. Okej, man får betala lite mer, men man får också se vad man får. Så att, det är jätteintressant. Vi köpte den där. Ja, han visar ett jättefint kval där och sen har vi vuxit på sig lite grann och så här har vi givetvis kunnat starta tidigare, men jag har sett för varje månad att han mått bra och bara träna på lite lugnt och tyckte det passade bra nu att köra igång nu i januari istället. Hur var han under vägen idag då? Ja, han faktiskt 2 gånger där borta vi efter utgången av första sväng, där har vi stannat varje gång han var in, så att han tänkte stanna där eftersom han varit själv båda gångerna, men sen tack och lov så kom det lite häst här 700 kvar och då fick jag ju köra med och ja, han gjorde det bra för att han är otroligt lat och bekväm och jag hade inte mycket till häst med mig någon gång nästan i loppen. Ja, det ser ut att vara en riktigt skön stil på honom. Han lufsar på ett härligt sätt liksom. Ja, det är alldeles perfekt med den stammen och bara mysa i loppen istället för att man ska dra för innan loppar kommer iväg. Utan han har allt för att kunna bli en riktigt fin häst. Stort grattis till en bra början. Ja, tack för det. Robert Berg, var det där? Nu ska vi ta ett ord med glada ägare här innan vi fotograferar också. Örebro MOT. Eller Örebro MOT AB Örebro, grattis! Tack snälla! Har du fått tag på en fin häst? Mycket fin, det var Robban som hittade och vi köpte på inrådan av honom. Hur var det under vägen, hur kändes det under loppet idag? Alltid nervöst man har häst i start, men ja, som du sa själv till Robban, skön stil på häst och rätt inställning. Och ni är ju ganska välkända hästägare, ni har några hästar i träning? Hos Robban, ja, stämmer. Är det här den som kan bli den bästa tror ni, eller vad har ni för tankar? Ja, det tror vi. Absolut. Det är chefen här. Så är det. Det låter ju bra det. Snyggt jobbat. Gratulerar. Tack snälla. Gänget bakom årets första vinnare på Betravet. Enjoy Day. Robert Berg tränar och kör. Segerflerar nummer 1 Enjoy Day, ägarna Örebro MOT har ju en spännande häst lite senare under kvällen då deras löfte Loki Survive jagar segern i V86 avdelning 1. Enjoy Day har även fin stam, denna fransos är helbror med Ulf Nordins Europa Derby.